Hur funkar det när man köper el? Huset är kopplat till elnätet som ägs av en nätägare. Nätägaren kan man inte välja utan beror på vem som äger nätet där byggnaden finns. I mitt fall är det Partille Energi som äger nätet. Nätet i Sverige är trefas, det vill säga det kommer el 230 volt i tre ledningar. Vissa apparater som behöver mycket el, som värmepannan eller elbilsladdare, kan dra el från alla tre faser samtidigt. De flesta apparater man har hemma använder bara en fas. Elektrikern som gör elinstallation gör en grov fördelning av alla tre faser till de olika uttag i huset. Och det är inte ovanligt att en fas används mer än en annan i praktiken. I mitt fall är det fas 1 som används nästan dubbelt så mycket som fas 3. Fyra omväxelriktaren kan fördela om energin mellan de tre faserna, så kallad fasbalansering, och kompensera för detta. Partille Energi har höjt abonnemangsavgiften igen från 15,90 till 18,75 kronor per år. En höjning med 15%. Det blir 25% höjning på 2 år. Man betalar för varje överförd kilowattimme. Priset i år har sänkts från 34,25 till 31 öre per överförd kilowattimme. En sänkning med 10%. Men på 2 år så blir det ändå en höjning på 27%. Energiskatten som går till staten via nätägaren har höjts igen med 10%. Från 49 till 54 öre per kilowattimme. Det blir 19% höjning på 2 år. Och så har vi effektavgiften. I den här presentationen visar jag elen som bollar med olika storlekar för att representera ström. Ju fler maskiner igång samtidigt, ju större boll, det vill säga ju större effektuttag. Effektavgift betalas baserat på den största bollen som har passerat under månaden, kan man säga. Även den avgiften har höjts med 10%, från 29,50 till 32,50 öre per kilowatt. Elbolaget kan man välja fritt i Sverige. Jag köper el från Telia Energi som har enbart sålt grön el från vind, sol och vatten sedan länge. Men Telia har nu köpts av Fortum, så vi kan nog räkna med förändringar. Priset för Telia fasta abonnemang har höjts med 32%, från 45 till 59 kronor per månad. Och så betalar man för elen man köper förstås. Vi har ett rörligt avtal med timpris som baseras på notpolspriser, så kallat spotpriser, plus 5% pålägg. På nordpolsgrupp.com kan man se elpriset per område i Sverige. Göteborg tillhör zon 3. Sverige har de lägsta elpriser i Europa, tack vare energimixen som vi har här i Sverige. Kärnkraften utgör en baskraft. Sen har vi värmekraft och solel. Solel visas här som ospecificerat. Sedan har vi den vindkraftsel som är billig, men som är väderberoende. Och så har vi vattenkraft som man kan styra över och som kompletterar med den elen som vi faktiskt behöver. Genomsnittspriset per kilowattimme blev ganska exakt 1 krona för oss under 50 året med solpaneler. 32% billigare än förra året. Om man lägger ihop alla kostnader blir det genomsnittliga inköpspriset 2 kronor och 13 öre per kilowattimme. Förra året var genomsnittspriset 2 kronor och 21 öre efter elpriskompensation. Så även om själva elpriset har minskat med 32%, så är den faktiska prissänkning efter alla avgifter, den har bara gått ner med knappt 4%. Här är fördelningen av kostnader för varje månad. Månaderna med hög solproduktion har en större del av fasta avgifter eftersom vi köper mindre el, då vi har mycket egenförbrukning. Vintermånaderna, då är det tvärtom, vi köper mer el, och då blir de fasta avgifter små i proportion med annat. Elpriset står som en stor del av kilowattimmepriset i november, december och januari. Och nu är det slut med elpriskompensation, utan det känns som att vi kommer att få betala igen dessa pengar åren framöver.
Vad fick vi för ersättning för elen vi har exporterat till nätet? En del av elen som produceras av solpaneler förbrukar man med en gång. Det är det man kallar för egenförbrukning. Resten säljs till elbolaget. Men man får även en liten ersättning, så kallad nätnytta, från nätägaren som tack för att man bidrar till elförsörjningen. Partille Energi betalar fortfarande 7 öre för varje kilowattimme jag pushar ut i deras nät. Jag säljer elen till Telge på spotpris plus 10 öre. Ett litet tag till i alla fall. Dessa 10 extra öre kommer att försvinna snart. För femte året med solpaneler blir genomsnittspriset 0,47 kronor per kilowattimme. Förra året fick jag 1,58 per exporterad kilowattimme. Så nu blev det 300% mindre. Vi är tillbaka till de priserna som gällde när vi skaffade solsystemet. Ursprungsgaranti är på väg ut. 4,87 kronor per megawattimme i ursprungsgaranti fick jag i alla fall i år. Som privatpersoner med solceller hemma räknas man som mikroproducent. Då ska man ha mindre än 100 ampere i inkommande el. De flesta hus har 20 eller 25 ampere, så det är nog inga problem. Men så ska man exportera mindre än 30 megawattimme per kalenderår. Och man måste exportera mindre än vad man köper på ett kalenderår. Som mikroproducent har man rätt till en skattereduktion på 60 öre per kilowattimme. Men det finns ett förslag från regeringen att ta bort dessa 60 öre per kilowattimme från och med 1 januari 2026. Räknar man ihop alla dessa inkomster blir det ett försäljningspris på 1,15 per kilowattimme. Förra året fick vi 2,26 kronor per kilowattimme. Så en halvering av ersättning per kilowattimme blir det i år. Här ser vi fördelningen på beståndsdelar för försäljningspriset. Som ni ser är skattereduktion en stor del av kakan. Tar man bort den helt och abrupt så kommer återbetalningstiden för investering i solceller att öka markant. Och en solcellinstallation på en byggnad minskar den totala elförbrukningen med minst 50%. Så om man vill minska på elanvändningen och stimulera utveckling av solceller så bör man nog minska skattereduktion successivt och inte ta bort den abrupt. Annars kommer det att bli lite som klimatbonusen med elbilar skulle jag vilja säga. Thank you.